Hej och välkommen till Preppertankar. Idag tänkte jag göra en review på det här multifuel-köket från Optimus. Det här är Optimus Polaris Optifuel. Det är för mig det ultimata prepping, camping, friluftsköket. Jag återkommer till varför jag tycker det. Det här var vad som följer med. Det är brännaren, det är pumpen, det är ett multiverktyg för att kunna serva ditt kök, lite fett, en packpåse och så det här är en reflektor som du ställer under köket för att reflektera tillbaka värme upp mot kokkärlet eller stekpannan. Det här är ett vindskydd. Båda de där två är gjorda i någon slags tjockare aluminiumfolie. Men jag har aldrig använt dem. Jag har använt ett eget tillverkat titan vindskydd och även när jag kör det här köket i mina trangiga kök. Men det kan jag visa i en annan video hur jag har moddat det. Men varför är det här så bra då, det här köket? Jo, du kan köra alla bränslen i det här. Du kan köra alkylatbensin. Du kan köra bensin och diesel från bensinmacken. Du kan köra fotogen. Och du kan köra gas. Allt utan att behöva byta munstycke eller jätten här i. Och det behöver man nästan göra på alla andra multifuel-kök. Då behöver du byta jätten och eventuellt behöver du byta själva den här kör med Lindal valv oavsett vilket bränsle du kör, men på de andra multifuel-köken så kan man behöva byta även där. Det behöver du inte göra här. Sen så har ju även den här som MSRs kök. MSR har ju något som kallas för shaker jet och det är alltså att det är en rensnål i munstycket som gör att du kan skaka den så här och då rensar den automatiskt från orenheter, avlagringar som har blivit där. Och det är ju superbra istället för som på, jag tror i det Primus tror jag, deras kök så får man med en rensnål på multiverktyget som du måste peta i munstycket då, i jätten. Det behöver du inte med den här. Så det tycker jag gör den så himla bra. Den är så... Du kan köra allt i den. Och du behöver inte hålla på och fippla med den. Se bara till att skaka den så här 1 minut efter varje användning. Det har funkat för mig i 1,5 år och då har jag kört mest alkylatbensin. Men nu tänkte jag skulle visa hur man får igång det här köket då. Så där någonting. Vi börjar med bensinen. I med pumpen så här. Man får lirka in lite grann så där. Skruva på. Ja. Benstöden ska ut såklart här. Annars blir det stabilt. Det här köket är också väldigt litet. Det är ett av de minsta köken när det är ihoppackat. Tack vare att man viker in de här benen så här så blir det extremt litet. Och jag ska visa i framtiden sen att man kan få ner det här köket plus pump och tillhörigheter i en vad heter den då? Optimus Weekend cookset.
Men det ska jag visa i en annan video sen. Men i alla fall. Nu har vi fällt ut benstöden här. Skruvat i pumpen. Här ska vara i off-läge. Den här lilla valvet ska vara i off-läge. Vi vill ha den i on-läge när vi ska starta den. Man kan pumpa upp trycket här när den är ikopplad, eller du kan göra det när den inte är ikopplad. Smidigare att göra den så här bara innan du har kopplat i den, tycker jag. Och det behövs en 25-30 pump ungefär. Eller tills man känner att det börjar bli lite trögare att pumpa. Det där räcker, tror jag. Nu skruvar vi på den här. Så. Då kan vi öppna det här valvet till on-läget fullt ut. Och det gör att nu kommer bränslet genom hela slangen fram till det här valvet då. Och då, det vi ska göra nu, det är att vi ska öppna det här valvet i ungefär 2 sekunder så att bensin kommer ut och rinner ner i en veke här under. Och så stänger vi igen och tänder. Och då kommer vi förvärma det här köket så att det blir ordentligt varmt. Och då omvandlas bensinen i slangen här till gas istället. Och då är det bara att köra sen när man ser att det är blåa lågor så att säga. Men då kör vi så här, då on-läge där. Öppnar vi lite grann här. Man kanske kommer se att det sprutar ut lite bensin där. Så. Där. Och så tänder man på bara. Är man ute på vintern då kanske man behöver förvärma lite längre och när det är väldigt kallt så kanske du får ha öppet i 4 sekunder så att den blir ordentligt med bensin där så att det blir ordentligt varmt. Men så här inomhus då, jag menar, det blir ju varmt jättesnabbt ju. Ska vi se alldeles strax här om vi kan öppna här lite grann. Ja. Köket Polaris är väldigt lätt att reglera värmen på. Har jag så här, då är det liksom att jag kan steka pannkakor typ utan att de bränns. Och kör jag på full fräs, då är det ju att jag vill koka vatten eller smälta is och snö. När man ska stänga av den, då flippar man över den här till off-läget. Nu kommer efter en liten stund bara bränslet i slangen förbrännas. Och efter en stund så kommer ni märka att det är bara luft som kommer om en liten stund. Det tar en halv minut eller sådär.
för allt bränsle i slangen att förbrännas. Så, där var allt bränsle i slangen förbränt. Och nu kommer det endast luft. Och luften gör även att slangen och hela systemet rensas från bensinen. Och det underlättar också med rengöring av det här köket. Och man ska alltid låta den gå tills att ingen luft alls finns kvar. Så där. Då kan man stänga här. Och så stänger man av här också under. Så. Nu kan vi skruva av här. Sådär. Och nu kan man skruva av också pumpen utan att det kommer inte spruta massa bensin. Eftersom att vi har ju tömt den på luft. Vill vi byta till gas? Då skruvar vi bara på gasen. Och det här köket går även att köra gasen när det är hyfsat kallt ute. Tack vare de här benstöden här som man fäller ut så kan jag vända på den här och köra när det är kallare ute. Dock inte lika kallt som med bensinen, men ner till nollan i alla fall, tycker jag. Man kan köpa sån här vintergas också, men den är ju så fruktansvärt dyr så jag ser ingen anledning till att köpa vintergasen, utan då kör jag bensin istället. Men nu när vi ska köra gas vrider vi bara på här. Tänder underifrån gör man när det är gas. Så lätt var det att byta till gas på den här. Och vill man köra när det är kallt ute med gasen, då vänder man upp och ner. Och nu kommer det komma flytande fram hit där den förvärms. Man får lite mer värme. Vänder vi på den igen så kör vi slut på den flytande gasen. Och med gas är det också väldigt lätt att reglera lågan och värmen. Så enkelt är det här köket. Och som sagt, när man har kört klart det här köket så vänd på den här. Den kan vara lite varm i början så där man kan vänta 1 minut eller 2. Och så skakar man det. Så här. I ungefär 1 minut. Kan skaka längre också, det skadar inte. Men det gör att du kommer nästan aldrig behöva serva det här. Skaka den där varje gång efter du har kört bensin, så kommer du inte ha något problem. Den där shaken i den där i, eller shaken jätten eller vad man ska kalla den, den är grym. Och det här köket är så sjukt bra.
Just att du kan köra allting utan att behöva byta någonting. Tycker jag att det här gör till en vinnare. Däremot skulle jag vara ute där det är alltså på en expedition på Grönland eller Antarktis eller liknande. Då hade jag istället kört MSR XGK-EX. Den är också bombproof, men den kan du inte köra gas med. Men den är lite mer robust och den är också mer av eller på. Du kan inte reglera lågan riktigt som du kan på den här. Så det här köket är ju mer, du kan verkligen laga mat på det här köket. Det kan du inte på MSR XGK-EX. Men tack för att ni har tittat på den här lilla reviewn. Subscriba, likea, kommentera, så kommer det fler videos framöver. Tack för att ni har tittat.